Hey, meine Wenner. Sander. Ja, wie war heute? Wow. Windstill, Sol, Minusgrade. Ja, hüstet er nur litte Tempien von Manicho und anderer Jür. Ich form auf anderer Hunde. Ulva. Steppeliger der. Hallo Steppi. Ja, musst du wieso von um der Liga Steppi. Hey Steppi. Mein absoluter Super Steppi. Ja. Öfter tänksamer Dauge. Für mich. First New Hitter, kannst du? Ich habe trotzdem dass er natürlich wie Wort hat, ja, da noch ein Ding über den Zusammenhang Nyheter, was wird ja, was hat er die Tag für Greie Nyheter, dass er für mich, oh mein Gott, dass er ja, also er kommt mal hoch, dem Sister Dagen in den Müren voll in DDR. Er tru nur er noch mehr chaotisch, was dann kommen mit die Medien, aber nicht auch Medien. Men uaufsetter Nyheter, ha ja taget jeder Fall. Tysker Nyheter, man muss ja nicht verwechseln, das sind da mehr ganz gerne mal. Tysker Medien, präzis, das kann ich nicht verwechseln, das handelt um den der Tysker Tegnell, han heißt der Drosten. War ja den hat den viel. Für at han har nu lite ja juridiskt trouble kann man sagen angående Corona. Hallo, Anders Tegnell. Du får också juridiskt trouble, das garantiere ich dir. Ja, och sen på Svenska Nyheter war att ja Russland är off klippt nu från Visa och Mastercard. Okay. Tack så mycket för den. Tack personligen också. Ja. Sen är det ju lite komplicerat. Ja, man vet ju inte till vem man pratar. Om man pratar till dem som är på något sätt har kommit över någon slags tröstel eller icke. Jag utgår ifrån att jag pratar upplysningsmässigt till dem som kanske tvekar fortfarande. Och där säger jag vad ni läser om Putin. Jag hittar helt enkelt inga ord. Att man kan skriva sånt, allting. Att man vågar detta. Om man nu ser medierna som förväntningsmätare på befolkningen. Svenskarna, ni är extremt dum i deras tycke. Om de serverar er sådana rubriker. Och det är ni antagligen också, eftersom ni tycker att det är sant som står där. Och oavsett detta, alltså det rör ju nu på sig ganska mycket. Putin, naja, was kann man uttrycka det aber? Om man har en annan bild av, som enligt mig är mer realistiskt av honom, va? Jag tycker han är den mest intelligentaste människa som just nu befinner sig på jorden. Det tycker jag. Okej, egentligen ska man skratta. Naja, okej, vi gör lite grann så vidare. Han har sagt ett ord i sammanhang med Ukraina som var extremt viktig och som man ska tänka kanske en gång till på. Han pratade om entnazificering.
denke, man kann schon bei Nürnberg-Prozessen auch galt hängen. Ja. Ja, tückert er hält okay. At Prater heller schöret im Prinzip zum Entnazifizierning. Zum Entnazifizierning. Da betyder dom ideas, also in einem Slags historisch Kontext, mener man mit Entnazifizierung, at stella dom, som har kommit mit hela köret, stella tom till ansvar. Vi alla, eller de flesta tror, ja det, och Nürnberg och lite Göring-Kräm där och Framställningen av, naja, alla de där Nürnberg-processerna. Alltså att de som, att det var de som var de yttersta ansvariga. Och vad tror ni vad Putin tycker om detta? Han, tror ni att han inte vet vad IG Farben var? Och att den där, om man så vill, IG Farben, typ, inte process, utan IG Farben blir ju delat, kan man säga, i tre stora koncerner. Alltså BASF, alltså de där badiska sodafabrikerna som jag tyckte Kallnoberg pratade förträffligt ut. De var högst, och sen var det Bayer. Det vet naturligtvis Putin allting inte. Och han vet inte heller vem som bodde i Villa Strassmann i Stockholm. Han är nämligen... Och eftersom jag tycker han är den mest intelligentaste människan så tycker jag kanske en genom svensk han är den mest dummaste. Det får de väl göra. Ja. Entnazifisering är det nu som gäller. För dig också. Apropå ja, entnazifisering, ska vi börja med Börje? Eriksson Börje. Mattias har igen en jättefint film, informativ, ställt ut. Also, jag vill säga detta en gång till mit all Tydlichkeit. Ericsson, Telekom-Konzernen Ericsson, har finanziert IS, okay? De har finanziert und sagte dem, was de ska göra. Ericsson, eran fina, sköna, oh, teknologikoncern, wow, Sverige så so big och allting. Wow. Investor. Finansiert Ericsson. Och vissa saker har inte kommit upp än, överhuvudtaget egentligen. Om vi tänker på nionde, nej, 11:e i New York. Där jobbade jag faktiskt på Siemens under den där tiden. Det var mycket skrik eftersom en av de hade där någon byrå också. Det har inte kommit total eftersom det är fortfarande den där första om utredning är fortfarande detta som gäller. Jag tror det är mindre än 1% på jorden som tror på den första utredningen. Det har inte kommit till tal. Estonia har inte kommit till tal. Nu pratar jag om de som inte har kommit så riktigt till tal, som man kanske glömmer. Och som var vad? Tjernobyl är ju lite grann nu på tapeten. Alltså det är ju i princip bara de där, jag vill inte prata om Balkan och hela Irak, Iran, familjen Saud och allting. Wow. Eriksson, Börje. Ja,
Also, kann wie, also für mich ist der Investor mit Jakob Wallenberg für aller grimme Greie zum just nu oder auch zum Hand po Juden. Der neueste Kansche, zum die kann vorstellen eher, was zum das da innebär. IS, also dann habe ich irgendwie, also muss das Kansche für mich, oder Fall mit meinen Tanken und meiner Kunstkopf um Islam. Das hat ja ingenting mit Islam zu tun, auch mit Moslem zu tun. Das hat bara mit zu tun, dass man nicht rädda für Muslime. Ja, dom är finansierat från Sverige. Dom har fört Krieg überall. Du är Kriegsverbrytare, om du stödjer ett Regime à la Magdalena Andersson. Okay? Man gör sich zum Kriegsverbrytere und man är medvetend um Kunstkorpen. Um dom Kriegsverbrytelse zum Begos. Okay, egentligen inte. Man gör sich in många länder också juridiskt, ja. Kann du bli tage die Ansvar für att du inte gör någonting. Das er nämlich, ich tru i Sverige är ett enda land på jorden, där man kann döda en människor och man kann so bredvid och inte göra någonting. Och titta på den som hör den döda människan. Inte göra någonting, inte ens, vad vet jag. Då går man strafffri. I Sverige. Som tes, som enda land i västvärlden. Inte som tes, alltså jag vet att det finns, jag känner i alla fall inget land. Det var så. Alltså detta med Eriksson, alltså den som inte fattar detta nu. Och den som tror på de där Svenska Dagbladet förklaringar varför man måste ge pengar till dem, vad man där har påhittat. Den som tror på detta, okej, okay, men den vill tro på detta. Den vill tro på detta. Alltså det är nu verkligen någonting, alltså nu är måttet fullt, tycker jag. Ja. Igår, alltså jag letar, jag googlar inte någonting. Men jag tittar ibland i Wikipedia efter vad som är stånd på saken, vad vi ska veta om saker. Och igår gjorde jag detta med ABB. De är en mästare av förgreningshittandet. Men det är slut nu med detta. Alltså man förgrenar så att man tror till slut att det är sant som står där. Investor, nu rullar det in. Nu rullar det in. Förresten, för alla de som är okunniga, alltså enligt Mattias har precis recherchiert detta, förberett, är i princip, eller jag vet inte, antagligen är det redan inlämnat, en masstämning mot Börje Ekholm, den som, ja. Och oh ja, man har ju, alltså när man, det är ju också komplicerat, detta som man tror är alternativa medier, va? De är egentligen också skit egentligen, en stor del. Som inte nämner adressen, va? Det är Arsenalsgatan 8. Trots att Börje stod ju framför, Börje stod där kanske också. Men Mattias, han gjorde sin reportage från Erikssons huvudkvarter i Kista.
Man tänker bara på Kista, på själva stämningen. Jag har varit där ganska ofta. Titta på Mattias, sin film. Jag vet inte så riktigt hur mycket man behöver för att inse att ganska mycket är fel, vad jag trodde innan. Koncernen Ericsson, som har hur många buildings i Stockholmsområdet som helst fortfarande. De finansierade den där islamska terrorn för att vi ska tro att de där muslimerna, de är så fruktansvärt dåliga att man måste skicka dem till Europa. Jakob, nu går det totalt fel i er förgrening. Helt fel. Nu kommer alltså de där bilderna från ukrainska flyktingströmmarna. Ja, för att man hade lite svenska vapen och så i Ukraina. Ja. Men okej. Jag hoppas att jag har sagt att det där med Ericsson, det är i princip för mig ofattbart att man inte gör motstånd. De har ljugit till er. Men ni har trott. Jag har också till stor del i princip, ganska länge. Jag tänker alltid på den där varianten fortfarande. Va? Alltså, Osama bin Laden sitter i en grotta i norra Afghanistan med en laptop och styr flygplan in i. Wow. Jag vill inte säga att man ska vakna upp sådär i kameran, men inte det är ett önskemål. Ja, så ser det ut. Men här är också saker på gång, kan jag, hemma hos mig. Det händer saker här nu snart. Jag vet inte så riktigt, jag hoppas att jag kan ändå göra någonting. Någon video här i den där formen. Jag gör det säkert inte så. Alltså, imorgon syns vi i alla fall. Men idag, jag tänkte också göra en liten teckning här idag. Jag har tidigare pratat om den där citronen som är gul och som blir, vad vet jag, blå genom en röd prisma när man håller en skiva framför den med röd så blir. Men den är naturligtvis ändå gul, citronen. Bara mitt prisma gör den i princip blå, eller vad det nu blir. Och naturligtvis har Jakob sina investorglasögon på och sin känsla att härska över världen känsla. Och det ser han i första hand genom Börjes eller genom Erikssons glasögon. Och därför tänkte jag målar idag. Det passar kanske inte riktigt in, men jag gör det ändå. Framför husets ögon målar jag en liten detalj bara. Hans prisma. Tre streck är hans prisma. Okej. Inklusive Expressen, eftersom de är strategiska samarbetspartner med CNN. Och BBC, den där stora Big BBC som vi alla så tror, är en jävla Ericsson-skit. Eller en investor-styrd mediekoncern, Rettaby. Okej, okay. CNN tror jag är med där också. Och BBC och naja, resten är okej. Tyskland, medierna kommer vi senare till också, varför så många tyska, ja, det är oberoende och med så många demokratiska
Institutionen emellan och så de är ARD är verkligen jätteoberoende. Yes, men som sagt, hier händer saker som har mit uppföljningen av huset att göra egentligen, personer. Det är någonting på gång i alla fall. Egentligen vet jag inte så riktigt vad som är på gång, men det är i alla fall någonting på gång. På gång är också att vi får katt här antagligen, inom ganska kort. Det är bra, det finns mus i hus. Okej, okay. Önskar jag en trevlig söndag. Njut av saker jag gör idag igen. Med sån sol ute. Lite så Eriksson-tyngd är jag i alla fall, men det försvinner snart. Jag garanterar er detta. Hej då.